Idag är det den 7 januari, eller 13 januari, beror lite på. Men det är i alla fall Helge Knuts dag. Knut, han var en rättvis, givmild person och älskad av alla. På platsen han dödades på 1100-talet så sprang en källa fram och vid hans gravsten skedde ofta mirakel. Han Helgos förklarade senare då av sin son. Den här dagen markeras på primstaven av tomma skålar, tomma tunnor eller upp- och nervända horn. Och det är för att idag är julen slut. Nu ska grisen vara uppäten, julelden ska vara eldad, granen ska ha plundrats och allt ska städats bort. Även här i Norden så var 7 januari sista juldagen. Men på 1600-talet så la vi till en vecka till och namnet Knut flyttades i almanackan till 13 januari, som idag är 20 Knut. Och det är den här dagen som vi i Sverige nu slår Knut.